De bästa puttarna i världen har en uppställning där överkroppen är parallell till puttlinjen. Det viktigaste är att axlar och armar är square. Det gör det lättare för putterhuvudet att svinga bak på rätt spår. Du kan träna på det här genom att klämma fast en handduk mellan överkroppen och armarna. Då får du en känsla av hur det var square i uppställningen.